på det här torgmötet så kommer ju socialdemokratiska partiordföranden Olof Palme att medverka också, då lyssna till de här kraven som vi ställer fram och också så att säga också försöka besvara dem, så att vi får något slags besked om, ja, dels vi då, vi är väl ganska övertygade i SSU vad vi tänker rösta på, men också att andra ungdomar runt om i Sverige får besked om vad de kan vänta sig av en kommande socialdemokratisk regering. Men som sagt var, i väntan på det här så kommer Treflis, en grupp här från Stockholmsregionen, att inleda och spela några låtar. Mitt skönaste Simbra, jag älskar dig så. När rosorna doftar och vågen är blå. När vispen doftar och vågen är blå. Mitt skönaste Simbra, jag älskar dig så. I sollittret dansar din namn. Och hennes lam kommer sedan. Vi cyklar inte för nöjes skull. Vi har ju cyklat därför att Sverige ser ut som det gör idag. Vi är otroligt många som är arbetslösa. I Norrbotten så överstiger siffran 10% vid det här laget. Och vi ville visa det här på något sätt, att nu är vi less. Nu vill inte vi ha det så här något mer. Och det här går över hela västvärlden nu. Och det gör att en generation av en stor del av en generation av ungdomar riskerar att känna sig obehövlig, oönskad. Och det kan leda till att de grips av desperation och inte tror mycket på demokratin. Och då kan det vara en grogrund för fascism och för en bristande tilltro till det demokratiska samhället. När jag ser alla de här våldsamt påkostade affischkampanjerna som Svenska Arbetsgivareföreningen har på gång med att beljuga socialdemokratin. Tänk om de satsar några av de där affischmiljonerna på att skaffa jobb åt arbetslösa ungdomar. Då skulle de verkligen göra en insats för demokratin och ett bättre samhälle. Så detta att slå vakt om er levnadsstandard som är pensionärer eller er levnadsstandard som är barnfamiljer, det är också ett sätt att värna ungdomens rätt till arbete. Så hänger det ihop i den svenska samhällsekonomin. Därför är det igen viktigt att de här ungdomarna har velat visa solidaritet med sin generation genom att cykla från Luleå och Piteå hit ner med sin budkavle.